Hej, välkomna till SKF. Jag heter Roger. Jag heter Nils. Idag ska vi titta på hur man gör när man väljer en passning för ett specifikt driftsfall. Vi har byggt upp för den här lilla delen genom att titta på ekvivalent lagerlast tidigare. Vi har räknat exempel där. Vi har tittat på passningar. Varför ska man ha grepppassning? Vilken ring som ska sitta fast och vilken som kan vara lös? Har du inte sett dem? Gå tillbaka, kika på dem, så kommer det här make more sense. Absolut. Men vi måste titta på det exemplet vi har här då. Vilka driftsfall vi har. Vi har ett spårkullager. Ja. Vi har två laster kan man säga. Vi har en radiell last och en axiell last. Och då har vi redan räknat ut vår ekvivalent lagerbelastning som vi kommer att behöva använda. Och vi har en roterande innerring. Det här, alla de här delarna är indata som sätter scenen som hjälper oss att välja passning. Så vad innebär det nu när vi har en roterande belastning på innerringen? Detta innebär att innerringen måste sitta fast, den måste ha ett fast grepp och ytterringen kan vara lös. Och i det här fallet så väljer vi en lös passning eftersom det är ett frigångslag och vill förenkla tillverkningen och inte blanda ihop toleranser för mycket. Ja, det låter vettigt. Så att den här ska vara fast och den här ska vara lös. Låt oss börja då med innerringen. Och då har vi en tabell i vår katalog på sidan 148, tabell 5. Och där kan vi läsa då att vi måste ha reda på om vi har små eller stora belastningar. Och då använder vi givetvis de här två indatan här, alltså ekvivalent lagerlast och bärighetstalet. Så vi tar kvoten här av detta och det blir då 0,098. Ja, det hade vi kunnat se att det är ungefär 10%. 10%. Så alltså lasten är ungefär 10% av bärighetstalet. Och det är ju information vi behöver. Om vi nu tittar i den här tabellen i katalog 17 000 som det här är, så hamnar vi under kategorin normala till stora belastningar mellan 5 och 10% av bärighetstalet. Och så är det axeldimension. Vad ska vi ha där? Då utläser vi ur beteckningen eller tittar i katalogen på innerdiametern att den är 50. 50. Ja, då ligger det mellan 17 och 100 mm axel. Och då står det att det ska vara en K5. Mm. Så axeltoleransen ska vara Kalle 5. Perfekt. Och, en liten varningens finger tänkte jag ta här samtidigt. Titta nu i rätt tabell så det är tabell 5 som gäller för kullager. Tabell 6 gäller för lager som har rullar. Det är bra. Okej, var det något annat som vi ska tänka på för innerringen just nu? Nej, utan nu är det vilken ytterringen. Då byter vi sida, vi går till tabell 8 på sidan 151 och då tittar vi på toleranser för lagerhus i gjutjärn och stål för odelade och delade lagerhus, vilket det här är. Och vi konstaterade tidigare att vi hade en fast passning och en fast belastning så vi kan ha en lös passning i huset. Fast belastning, lös passning i huset. Just det. Så vad läser vi där då? Att belastningar av alla slag, en H7 kan vi ha. Men sen så står det också små till normala belastningar när P är mindre än 10%. Och det är ju faktiskt det vi har här. Vad har vi då? Då kan vi ha en H8. Lite generösare tolerans skulle man kunna säga, lite större toleransvidd. Så det kan vara lite mer ekonomiskt att tillverka enligt den. Precis. Men jag tycker att det står en liten fotnot här, Roger. Just det. 3 står det där. 3, då läser jag fotnoten här. För stora lager, som har diametern större än 250 mm ytterdiameter. Eller om temperaturskillnaden är mer än 10 grader mellan yttering och lagerhus. Då är rekommendationen att man går upp till en G. Och en G7. Och det beror på att vi behöver lite extra utrymme när vi får de här effekterna. Termiskt förändrar sig och växer. Ja, så här tar vi hänsyn till radiell termisk utvidgning. Det är bra. Och vi kommer göra en film på just diskussionen om termisk utvidgning. Men Roger, nu har vi valt passningarna. H5 på axeln och H7 eller H8 i huset. Då är vi färdiga. Tack. Tack. Hej.